Okej. Okay. Okay. Vi ska gå igenom sträcka. Sträcka. Tid. Och hastighet. Okej. Okay. Är det någon i den här gruppen som inte kör bil? Det är du. Nej. Nej, okej. Okay. Då, då, åtminstone när du har åkt bil och någonting så det kan du fatta ändå. Men de som kör bil så det här är en fabbo ämne om man säger så. Okej, okay? sträcka, tid och hastighet. sträcka skriver vi som S. Tid skriver vi som T. Hastighet däremot skriver vi som V. Okej. Okay. Och hastighet, V, är hela tiden sträckan delat på tiden. Fattar ni? Hastighet är man dividerar sträckan med tiden. Vill man Leta efter tid så dividerar man streckan med hastigheten. Vill man istället leta efter streckan, så multiplicerar man hastighet och tid. Okay. Och man använder den här, man brukar använda den här triangel, Den kallas för SVT, Så om jag skulle multiplicera, jag skulle leta efter strecken, så multiplicerar jag v och t. Vill jag leta efter v så dividerar jag s och t. Alla fattar? Okay. Vi, ska titta, vi ska titta på den här första exemplet som ni har i boken. Jamina kör bil med medelhastigheten 70 km i timmen. Hur många mil hinner hon på Tre timmar. Vad skulle vi leta efter? Eller snarare sak, vad är det här? Och vad är det här? Vad är 70 km i timmen? En ni svarar inte min fråga. Vad är 70 km i timmen? Är det sträcka, är det tid Är det hastighet? Det är hastighet, jättebra. Och vad är, vad är tre timmar? Det är tid, jättebra. Vad som fattas? Vad som fattas? Nej, men vad som fattas? Fråga. Svara min fråga. sträcka som fattas, okej. Okay? sträcka är V multiplicerat med T. Så har vi 70 multiplicerat med 3. Okej. Okay. Vi har redan timmar där, vi har timmar där, så vi behöver inte tänka på eh, omvandla. Då är det 210 kilometer. Alla fattar? Men frågan är hur många mil är det? Dividerat med 10 så har vi 21 mil. Alla fattar. Hmm. Kan någon förklara varför vi behöver tio? Kalde. Precis. Så so, tio kilometer är en mil. Är Yes. Jatuh, bro. Kita nesta, roga. Elton syiklar 8 kilometer per 4 timar. Wilken medelhastighet har han? Oke. Okay. Vad er 8 kilometer? Strekan. Oke. Okay. Vad er 4? Tid. Vad är det som fattas? Hastighet. Hastighet. V. Hur räknar vi V? Sträckan dividerar med tiden. Vad bra. Strecken är 80 och tiden är 4, så har vi 20 km i timmen. Var noga med enheter. Skriver ni bara 20 betyder ingenting. 20 kan vara meter per sekund. Är det med? Så ni måste verkligen skriva eh, bara titta här om jag, jag har... Ah. Sträcka anväter. enheter är väldigt väldigt uh, viktigt. Okay. Nästa fråga. Jonathan åker skidor med medelhastigheten 10 kilometer i timmen. Hur lång tid tar det för honom att åka tre mil? Okay. Vad är... Vad är tio kilometer i timmen? Ah, det är inte sträckan. Medelhastighet, det är V. Okej. Okay. Och vad är tre mil? Sträckan S. Yes. Vad behöver vi veta? Tid, hur räknar vi tid? S dividerar med V. Kan vi räkna direkt? Kan vi räkna direkt tio? Dividerar med tre. Det är ja eller nej fråga. Kan vi räkna direkt? Nej. Vad ska vi göra först? Med? Varför det? Det är mil. Vi ska omvandla den till kilometer. Varför måste vi omvandla kilometer? Därför att vi har kilometer där uppe. När ni räknar, det ska vara samma enhet. Är ni med? Så vi har tre multiplicerat med tio. Så det ska vara 30 där. Okej, okay. då blir det ungefär 0,33 eller en tredjedel timme säger jag då. Nej, inte ungefär, det är exakt den här. Det är om vi stryker de nollorna så har vi en tredjedel timme, Det pratar om timme. Men det är svårt att se en tredjedel timme, så skriver vi istället i minuter. Hur många minuter är det? 20 minuter. Jättebra. Varför 20 minuter? 60, menar du? 60? Uh, 60, inte 60, 60 minuter. Precis, 60 minuter delat med 3 är 20 minuter. Mm? Frågor hittills om den här? Frågor, är det svårt? Hade svårt? Nej. Ja, man måste fokusera och man måste träna, det är jätteviktigt. Okej, enligt planeringen så har vi eh, där nu då, hundra... Här, som har jag, jag har gått igenom idag. Sträcka tid och hastighet. Nej, vad har hänt? Det är inte den som... Där. Ha! Konstigt. Så. nej. Okej. Okay. Så ni har uh, hela eftermiddagen och helgen att jobba med den. Det går fort nu. Bara, om jag skulle räkna, jag ska bara stoppa här.